Ja, Viktor. Malmö borta ikväll. Hur går tankarna inför kvällens match? Det kommer bli en tuff match. Malmö har... Ja, men det är ett bra lag. Vi har mött dem här en gång innan och det var en tuff match. Så att, vi ska få igång kropparna lite här nu på morgonen och sen flyga ner till Malmö och försöka ta 3 poäng. Ja, ni kom ifrån 2 segrar förra veckan mot HV och Timrå. Hur skulle du vilja sammanfatta de 2 matcherna? HV var ju en liten... det var väl inte vår bästa match, men det var starkt av oss att hitta vägen och vinna. Sen mot Timrå tycker jag vi har en av våra bästa matcher hittills. Tycker vi jobbar hårt under 60 minuter och håller oss relativt bra till gameplan. Så att, det var 2 väldigt bra, eller väldigt sköna matcher att vinna såklart. Och 6 raka segrar och serieledning. Vad säger du om formen vi är inne i och liksom hela inledningen av säsongen? Jo, men väldigt bra. Såklart jättekul att vara där i topp. Men det går inte att slappna av någonting, utan nu är det ny match idag och ska vi försöka vinna den också. Ja, mycket pratar ni om det, liksom att behålla ödmjukheten liksom? Jo, men det pratar vi jättemycket om. Det går ju liksom inte att slappna av någonting, utan vi tar dag för dag, träning för träning, match för match och försöka bli lite bättre varje dag liksom. Och för egen del, hur har liksom inledningen känns? Du sa ju för innan att du var lite ovant att börja, men hur har det känts för egen del? Jo, som jag sa, lite matchovant där första matcherna när man inte hade fått någon träningsmatch eller så. Men det har känts bättre och bättre och vi har ju väldigt bra spelare i laget som hjälper en där ute på isen och en väldigt bra grupp, väldigt bra sammanhållning. Mm. Så det har varit lätt för mig att komma in i laget och köra på här direkt. Och du har spelat mycket ihop med Charles. Liksom. Det känns som att ni kompletterar varandra bra. Ja, verkligen. Jag tycker vi har spelat bra hittills. Vi är både defensivt och offensivt, så att, det är kul. Och igår blev du uttagen till Kronos trupp till Karjala Tournament. Kan du berätta om det? Besked, hur var det också att få det? Jo, men jättekul. Fick ett samtal här för några dagar sedan. De frågade om jag ville åka dit och vara med. Så det ser jag fram emot. Det ska bli jättekul. Ja, det ska det bli att dra på sig landslagsdressen liksom, för första gången i Kronos. Jo, men jättekul. Jag har varit med juniorlandslag tidigare bara, så det blir extra speciellt. Så att det ser jag fram emot. Hade du det som mål när du kom hem, liksom, när du blev mer tillgänglig för de här turneringarna? Ja, verkligen. Det var ett mål. Det ska jag inte ljuga om. Det har verkligen varit ett mål. Absolut. Och du får ju sällskap av Anton Hansson då och Erik Kjärgen. Liksom, hur kul är det att ni är ett gäng som åker dit? Ja, men det är kul att det är några brynäsare i alla fall. Så att Kjellgren är också min rumskamrat här på roadtrip, så att det blir kul. Ja, vad säger du om hans säsongsledning och hur är han liksom som målvakt tycker du? Jo, men jättebra. Det är ju så viktigt om man ska vara ett vinnande lag, ett topplag och ha en bra målvakt. Och vi har 2 väldigt bra målvakter, så att Eriks inledning har varit väldigt bra. Det är skönt att ha han där bakom sig, känns stabilt. Och innan dess är det 3 matcher här innan det uppehållet kommer till. Liksom Malmö kväll som sagt, vad är det för typ av motstånd som väntar ikväll? De är väl skridskostarka, snabba spelvändningar, vänder spelet snabbt och går mot attack direkt. Så det gäller att vi är med direkt från start. Hemmaplan så kommer de säkert vara lite extra taggade också. Och vi flyger ner dit som sagt under dagen här. Hur tillbringar du din flygtur dit? Ja, det blir nog att försöka sova lite på flyget. Det är inte så, det är väl bara en timmes flygtid, men försöka vila lite grann i alla fall så man har energin till matchen. Det låter bra, Viktor, så kör vi ikväll. Tack.